Nummer 8. Bestäm k-värdet för en linje som går igenom punkterna 3 och negativ 4 och negativ 1 och 8. K-värde har så här k är lika med så har vi i2 förändring i y dividerat med förändring i x för våra repetitioner. Och i två har ingen betydelse alls var ni ska börja. Det ska vara lika med inte nästan. Det ska vara rakt där. Så Så det är ingen betydelse var ni ska börja. Om ni vill börja med fyra, måste börja också med 3. När jag väljer 8. jag börjar med 8. minus negativ fyra, dividerat med jag börjar med negativ 1 därför jag börjar med 8. Minus 3. Så har jag... Det blir det positiv, Så har vi 12. Dividerat med negativ 4. Så har vi negativ 3.